Problemet med fiskeredskap idag är ju att vi hittar otroligt mycket fiskeredskap när vi dyker. Nästan varenda dyk så hittar vi burar och delar av nät. Redskapen fortsätter ju att fiska helt enkelt utan att någon tar del av det som blir fiskat. Och djuren som dör i burar och nät dör ju utan mening helt enkelt. Det som är viktigt är ju att inse att det är ett så mycket större arbete att göra någonting åt problemet när burarna väl kommit i vattnet och man inte har något sätt att dra upp dem igen. Sättet att åtgärda det på hade ju varit att göra någonting åt innan de faktiskt blir tappade. Vi kan bara göra det här till en viss mån och det känns lite som ett evighetsarbete att fortsätta göra det här ideellt. Även om det känns meningsfullt så fortsätter det hela tiden att komma in nya redskap hela tiden. Och även när varenda storm så flyttar allting på sig och områden som man känner att man har städat redan blir fulla med redskap igen. Så det känns lite tråkigt. Ja, man kan säga det att det är ju för yrkesfisket väldigt, väldigt väsentligt att man, så att säga, ska vi fortsätta att fiska i havet så måste yrkesfiskarna ha stenkoll på allting de sätter i sjön, att de har med sig det hem, vice versa. Annars så tror inte jag att det blir någon yrkesfiske i framtiden helt enkelt. Därför så är det så väldigt, väldigt väsentligt att detta kommer till stånd och att det blir så bra som vi tror det här för yrkesfisket. Vi är intresserade av alla delar i havet och vi är även intresserade av ett fiske i framtiden. Och det här är två saker som hänger samman, väldigt samman. Det här är en väldigt väsentlig del i vårt arbete. Det här projektet handlar om att utveckla en produkt och ett system som gör att man kan lokalisera och bärga fiskeredskap så att de inte hamnar på havets botten utan att de kan ingå i ett cirkulärt kretslopp. Ett vanligt problem som uppstår är att ytmarkören på de här fiskeredskapen antingen så påverkas den av väder och vind och därför försvinner den, eller så kanske den blir påkörd av ett annat fartyg, eller så kanske det handlar om att hela redskapet är utsatt på ett för djupt vatten. Så då kan man inte hitta sina grejer igen och då hamnar de på havets botten. Så det här produkten och systemet handlar ju då om att skapa en innovation som gör att man kan både hitta den här redskapen men också bärga den och se till att vi kan ta hand om den på ett hållbart sätt. Och tillsammans med den marina återvinningscentralen och ett samarbete med yrkesfiskare så hoppas vi att det här systemet kan bidra till att vi både kan ta in och återanvända och återvinna de här sakerna. Så att det blir ett bättre hållbart fiske helt enkelt.